varmt välkomna till ännu en ny vlogg på La Nathalie's kanal. Nu ska jag sätta på mitt smink för att jag ska på intervju om typ 1-2 timmar för G-meaning. Ja, det blir kul. Hej. Nu har jag sminkat färdigt mig. Jag tänkte att jag skulle spela in en video, men det blev inte så. Nähä. Så att ja, köttbullar och makaroner ska vi äta nu. Sen så bara ska jag försöka göra något med mitt hår också. Och sen ska vi gå iväg på intervjun helt enkelt. Hoppas det blir bra, det är typ min första intervju. Alltså, tidningsintervju. Så att jag är lite nervös. För att de ska även filma mig. Alltså de ska liksom inte bara göra en... De ska göra en videointervju om man säger så. Och jag är ju mest van vid att göra videos när jag är själv i mitt hem liksom. Så, då har jag anlänt till dit jag ska. Tror jag, kanske. Jag vet inte riktigt för att jag... Så. Jag har anlänt till staden. Jag bor i stan men jag tog bilen hit för säkerhets skull. Och nu är jag ungefär en kvart för tidig, men det är okej. Hälften tiden för sen. Jag vet inte om jag filmar inne, så vi får se det. Annars ses vi efter, eller så ses vi under filmningen helt enkelt. Du är 24 år nu och du börjar... Oj, jag glömde stänga av tv när jag var iväg hemma från intervjun. Det gick bra tror jag. Om den har kommit upp när jag lägger upp den här videon så är den länkad här nere. Så. Alltså det är kaos i vår lägenhet och jag orkar inte. Nej. Jag orkar inte. Vart är vi på väg? I källaren. Vad ska vi göra i källaren? Hämta cykel. För vi ska åka cykel. Åka cykel. Vad gör man då? Man cyklar cykel. Åka cykel. Vad gör man då? Åka cykel. Vad gör man då? Cyklar cykel. Men cyklar cykel låter jättekonstigt. Okej. Okay. Kolla här är min lilla pärla. Det är det va? Ja. Jag har inte använt den sedan förra året. Du är dammig. Men jag tänker inte åka på dig. Åh, vad snyggt. Så den ska vi åka. Jag ska få sitta där fram. Vi åkte premiärturen igår. Det gick nog ganska bra, så vi ska prova det idag med. That I could stay, wish for this moment to never go away. But it's all in my mind, and though I know that there is nothing to find, you're a beautiful sight in the summer night, and you can't put up a fight in the misty light. Vi har stannat och tagit lite öl på piren för det öppna tydligen. See how you roam while you roam in the streets all alone. Det är hemma. Vi drog till piren och tog en öl. Så det var premiären på piren. Piren ska man vara på och vill vara på när det är sommar. Jönköping. Så att vi tog premiärölen på piren. Och var ute och cyklade. Eller Andrea cyklade och jag satt på. Det var asnice för jag slapp cykla. Nu håller vi på att släppa ut Julius här. Så han är på väg ut. Eller han har precis kommit ut i buren. Så jag ska sätta mig och redigera lite faktiskt. Jag tror jag har varit för lite med mig helt klart. Jag har varit en tog på jobbet. Vad har du gett? Hallå? Jag är väg, vad du försöker att sitta här.
panik? Ja, jag får panik. Jag avrundar den här vloggen nu. Oj. Fuck. Hej! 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 Säg att du älskar mig. Säg att du älskar mig. Säg att du älskar mig. Säg! Varför säg? Varför vill du inte älska mig för? Hallå? Hallå? Nu säger vi godnatt. Godnatt, hejdå!